Vi kan i alla fall säga så här. Ja. Vi har haft en underbar publik. Väldigt vacker regn, publik. Bara lite grann så här lyckoregn i början. Och det var jätteskönt. Ja, underbar publik. Och sen har vi haft några underbara dagar. Vi ska prata om det ikväll. Jo, tala nu om. Nu är det direktsändning och allting. Tala nu om för alla. Vad hade du i betyg i matematik? B-fråga. Oj, var det så bra? Så bra var det, ser du. B-fråga. Det är snyggare. Oskakan men ser ut i vädret. Oskakan var 30 meter lång tror jag. 1,5 meter bred. Ja, den var enorm. Ja, var det... Det är min tur att överraska Staffan faktiskt. Va? Är det? Men vad då? Gosskör? Ingen gosskör. En rockkung. Nej. Rockkung? Ja. Nej, nu skojar du. Nej. Vem då? Varifrån då? Från Jönköping eller egentligen från Norrahammar. Nej, det går jag bara inte på. Alltså, rockkung från Norrahammar. Nej, nej, nej.